Jag ska beräkna funktionens nollställe med algebraisk metod och kontrollera grafiskt. Och nollställen det är där funktionens värde är 0 så Jag får x i kvadrat minus 4x lika med 0. Jag bryter ut x ur vänster sidan så får jag x. Parentes x minus 4 är lika med 0 och När blir det här 0? Jo, det är ju när x är 0 eller när parentesen är 0. Och Det betyder att x måste vara 4 för 4 minus 4 är 0. Så den första lösningen den är 0 och den andra lösningen den är då 4. Sådär.